Bullen och det här är Magnus som vill att jag ska blåsa hans kompis som heter Noah. Han är en sån jävla släkare, en riktig snyltare som skulle behöva sin näsbränna. Har du någon bild på fanskapet? Där. Okej. Okay. Du, känner du till den här killen? Om han hyr hem film och han inte tillbaka och han stod godis och han inte... Ja, ah, han är jävla jobbig. Ta bort honom, jag vill inte se honom. Han är skit. Han är fucked up, jag sa ju det. Du har helt rätt. Ja, jag sa ju det. Så vad fan du kan kolla vi? Varje affär. Vi gör så här helt enkelt. Vi bokar bord på restaurang. Okej. Och ni får beställa in hur mycket dricka som helst. Så får vi se vad som händer med notan och vem som kommer betala. Vi behöver ha adress till... Skriv ner hans adress. Mm. Fy fan vad tråkigt! Tjena! Vill du käka? Mm. Vet ni om ni vill ha någonting att dricka innan ni ska käka? Två Mariestad. Två Mariestad? Två Färnet också? Sexet. Mm. Det här? Ja, precis. Men hela matmenyn. Ja, exakt. All right. Ge den där pennan till servitören. Han ska ge pennan. Han ska ge pennan. När notan kommer. Kan du ta det och avsluta med eller vad fan som helst? Jag förstår. Kan du ta lite snabbare? Okej, okay, jag går in. Tjena! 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 Bjud hemma. Bjud. Vill du ringa förut? Vad ska jag ge mig i det? Hej. Tja. Tja. Det här är typ mitt. Det är jättebra. Kan vi inte dela? Om du sitter. Vadå, vi kan dela. Kan du inte bara dra en stol? Är det okej okay om vi sitter? Ja, det är självfallet en plats allihop. Mm. Vill du ha någonting att dricka eller? Vi har. Ja, vi har. Nej. Måste jag? Får du fira nu något eller? Nej, vi ska ha lite grann som en polare på barn och så. För Stockholm. Ja, skål då. Ingenting att skåla. Skål. Då måste vi beställa något. Ja, men jag har gjort det. Hade ni någon sån här kaffelatt eller? Det börjar bli lite brådis nu för klockan är mycket. Ja, men vadå? Du, jag måste ha betalt nu alltså. De kommer rulla in nu. Han är dragit. Det är Mange som har stålat. Det är Mange för att han är helt... Kolla, det är så här. Ni har beställt in fett med mat. Jag sa att klockan 6 måste ni vara ute, förstår du? Och nu står allting här och ni har beställt in skåp allting. Men det måste flisas liksom. Det är Oberg som är ansvarig för allting. Grejen att det är brådis, förstår du? Det måste ha det nu liksom. Jag svarar inte, ringa, vad heter det? Jag har inte en spänn på mig. Varför har ni beställt in allting för? Därför att det var Oberg som beställde in. Han har pengar, han är runt knuten. För att låna din telefon, ring han själv liksom. Nej, det är ditt jobb, förstår du? Ni har beställt in det, jag ska inte ta... Men jag har inte beställt jag shit. Jag har minst råd av alla. Det är därför jag försöker ringa dem frenetiskt. De får komma hit och betala liksom. Ah, hur är det? Kom och betala, de håller på att stänga stället. Va? Du måste flisa på något sätt. Jag kan inte, jag har... Du kan få kolla alla mina fickor. Fan vad fint. Ja, men verkligen vad fint. Hur fan man går ut utan pengar? Jag hängde bara på honom. Jag ska göra allt jag kan för att få tag på honom. Mm. Men hörru, kolla, det där funkar inte. Jag har numret till den andra snubbens brorsa. Och jag har numret till honom. Jag har numret till hans fru. Jag har numret till hans barns dagis liksom. Jag vet inte vad jag ska göra. Du får diska, man. Du kommer vadå, är inte han här? Nej, det är inte mitt jobb. Du får diska. Vadå, ska jag diska ihop hela den här champagne? Hela det här? Du får diska flera timmar, man. Det där kommer inte täcka. Det är 4 lax, alltså. Jag vet det. Mm. Vadå, du får ta någonting jag har i pant. Nej. Kom, du har ingenting värt 4 lax som kommer betala nej, så här. Nej, men jag kan lämna mitt lägg i pant, liksom. Ja, du får haka på en och diska, man. Jag tänker inte diska i 4 timmar, men jag kan... Alltså, då får du ringa polisen i så fall. Men följ med in här en sekund bara, okej? Okay? Ja, absolut. Mm. Alltså, grejen är, lyssna. Han har blåst... Alltså, han är ju... dum i huvudet.
Alltså grejen är, vadå? Jag ringer honom nu. Det är han som har sagt till mig att han ska bjuda på skumpa och grejer. Okej, men vet du vad? Skriv ner din... Ta mitt nummer och ta Manges nummer. Men här, vänta, jag ska fixa papper till dig. Vänta, du får skriva ner det här. Ja. Ja, men skriv ner din adress, där du sitter. Det är lugnt. Vad fan? Hans mobil var det här då? Dina kompisar tycker att du snyltar lite för mycket. Är det så? Så jag är med på tv-programmet. Ja. Här, skriv ditt namn. Vadå? Nej! Igen! Igen! Tre gånger! Det bästa var när du gick in i köket och ser kameran och fattar fortfarande inte vad som hände. Alltså han är ju dum i huvudet. Han stod framför kameran i 2 minuter.